Men nu hörni, tycker jag att det är hög tid att sätta igång. Först ut är en internationell gäst, närmare bestämt från vårt grannland Norge. Oda Skanke har en bakgrund som lärare men är nu projektansvarig för Tänk, som är skoldelen av den faktagranskande organisationen Faktiskt i Norge. Nu, idag, är hon här för att berätta hur vi kan använda professionella faktagranskares verktygslåda i klassrummet. Välkommen hit, Oda. Hur är vädret i Norge? Här snöar det i Stockholm, kan jag säga det. Ingenting fungerar. Näsorna rinner, rulltrapporna står stilla och trafiken, ja, den är ett haveri. Jo, tusen tack. Det hörs ganska likt ut som Oslo. Här snör det. Selv om vi visste att det kom snö så är man alltid lika överraskad. Så trafiken står stille och i känd stil. Vet vi att det här är, nu blir det skilöper i skogen, så det är vi glad för också. Men någonting som fungerar i alla fall, det är ju tekniken, så att jag tänker att ordet är ditt. Varsågod. Jo, tusen tack. Som sagt så heter jag Oda Marie Skanke. Jag är här för att snacka om hur man kan bruka faktacheck och metoder därifrån i egen undervisning, nettopp för att göra framtidens generation och medborgare tränat i att tänka kritiskt, men också vara rustet till att ta valg och ha meninger baserat på information som är riktig. Och varför ska vi egentligen bruka metoder från faktacheck i klassrummet? Då tänkte jag att bara presentera ett kort bakteppe för det jag ska prata om. Och det är nettopp för de barn och unga brukar mycket tid på mobilen och de läser nyheter i sociala medier. Och i sociala medier är det ingen som passar på att informationen stämmer eller att folk inte ska låta sig lura eller påverka. Och det är heller inte kun SVT eller Expressen som ger oss nyheter om det som sker i världen. För för de har rukket att läsa där så har de allerede fått krigsvideor från Ukraina på TikTok i mobilen sin. De får information om allt vi lurer på och inte minst information uppsöker oss idag. Och det som är lärare och jobbar med ungdom känner det nog igen när jag säger att ungdom tar med sig spörsmål in i klassrummet som du må ta tag i där och då. Och det kan vara spörsmål om Andrew Tate är ett gott eller dåligt förebilde. Stämmer innehållet från dessa videorna om krigen i Ukraina och hur blir det när du blir påverkad att köpa allt Kaja säljer för du stoler på Bianca Ingrosso som en influencer? Och dessa frågor måste vi ta på allvar för ungdom har inte alltid strategier för att kunna finna ut om de blir påverkat om det de läser och ser faktiskt stämmer eller inte. Och vi vet från forskning att ungdom brukar lite tid på att checka vem avsändare är och vem de får information från. Och hvis vi lärare brukar innehåll från sociala medier och det innehåll de ser i sin vardag så kan de känna sig igen i det och det bidrar till att göra undervisningen relevant för dem och deras liv också när de inte är på skolan. Och det kräver att vi lärare må uppdatera vår källkritiska kompetens i möte med den teknologiska utmaningen vi står i idag. Och vi måste tänka källkritiskt på en ny måte. Och dessa måtene vill komma till syne i de verktygen jag nu ska presentera. För de lärare lurer på, hur kan vi bruka källkritik och medvetenhet i klassrummet? Jag trenger praktisk råd, jag trenger tips till hur jag kan genomföra det i undervisningen. Och därför har jag valt att ta med tre verktyg som idag är tvärläsning, faktacheck och omvänt bildsök. Och ni ska få lov att vara med på en rask genomgång av dessa verktygen sammen med mig. För låt oss säga att jag är en ungdom och jag brukar mycket tid på TikTok. Jag brukar det som sökmotor, hvis jag ska finna ut något jag lurer på eller något jag ska köpa. Och plötsligt så dyker denna videon upp när jag söker på tips om kosthåll och näring. Och där får jag upp en video som säger att you have been told that all vegetables are good for you. That is bullshit. Okej, stopp upp. Här måste jag se vem är avsändaren och vem är han som ska ge mig information om detta. Tvärläsning går ut på att du checkar avsändaren bak information. Det vill säga att du checkar vem som är avsändaren och vad andra källor säger om avsändaren. Vad har denna avsändaren lagt ut tidigare och vilken agenda kan han eller hon ha? Så vi säger att jag ska tvärläsa denna här,
så kan vi se at det på en plattform som TikTok. Det en plattform jeg ikke vet om jeg kan stole på, fordi det ingen redaktør som sitter og passer på at det stemmer det som legges ut der. Og jeg kan også se at hans brukerkonto heter Carnivore MD2, og jeg kan sjekke om han har noen flere sider, og jeg kan finne ut litt mer om han. Og da kommer jeg inn på hans egen hjemmeside. Han heter Paul Saladino, og han står, det står at han utdannet lege, og spesielt innenfor ernæring. Hvis jeg leser litt videre på denne siden, så kan jeg altså få opp at han fremmer en animalsk diet, og mener at mye av det kostholdet vi skal ha, det går ut på å spise mye kjøtt og animalsk matvarer. I tillegg får jeg også opp at han mener at det en del problemer med de fleste grønnsaker. Og han sier basically, indirekte, at grønnsaker bullshit. Så når jeg da har denne informasjonen om denne avsenderen, så kan jeg også se hva andre kilder sier om avsenderen. Jeg ser at han har blitt debunket av en del YouTube-kontor som jeg kan sjekke opp. Men jeg ser også på en annen side at det står at han utdannet innenfor alternativ medisin. Hvis jeg da ser ut hva han har lagt ut tidligere, så kan jeg se at han uttaler seg mye om mat og ernæring. Så det tydelig at han har en interesse og en agenda om å fremme hans syn på hva vi skal spise. Jeg ser også at han har lagt ut en del videoer på TikTok og ønsker å nå ut til et yngre publikum. Så hvilken agenda kan denne kilden ha? Ikke bare ønsker han at vi skal spise kjøtt, men han selger også kosttilskudd som han mener viktig for oss. Jeg kan også se at man kan kjøpe ulike t-skjorter og merch som han selger på sin hjemmeside. Han har en egen podcast som jeg finner på Spotify, og han har en kokebok som han sikkert ønsker å tjene penger på. Og med all denne oppsummeringen her, så ser jeg at denne brukeren har en klar agenda. Han ønsker å selge oss noe, og han ønsker å påvirke vår måte å spise på. Og når jeg da har sjekket opp alt dette her fra denne brukeren, så ser jeg at han har en agenda, og jeg står mye sterkere i møte med det jeg nå skal se i videoen han la ut. You've been told that all vegetables are good for you. That is bullshit. I'm going to show you five vegetables that I strongly believe are hurting you. Spinach. Popeye was full of shit. This doesn't make you strong. It just fills you with oxalates, dicarboxylic acids that cause kidney stones, that cause joint pain, and that can even lead to kidney failure when you eat lots of green smoothies. Beans, full of lectins, disrupt your gut microbiome, and are implicated in autoimmune disease, also implicated in neurologic disease in animal models, like Alzheimer's. Kale, full of isothiocyanates, which will disrupt your thyroid by inhibiting the absorption of iodine. Kale is absolutely bullshit. Beets, which are also full of oxalates and a non-protein amino acid known as AZE, which may be connected with autoimmune disease like multiple sclerosis and can lead to protein misfolding, possibly neurologic disease. Celery, no Jesus channeler ever told you celery was good for you. It's full of sorrelins, which will accumulate in your skin and cause photo damage. Avoid these. Og som vi så her, så det tydelig at han ønsker å spre sitt budskap om å ikke spise disse grønnsakene. Og det helt greit å ha en agenda, det helt greit å tjene penger på det, og det helt ok å ha meninger som du ønsker at andre skal høre på. Men det gir også oss som et publikum et ansvar om å være bevisst på at denne kilden, denne avsenderen, har en klar agenda, som ønsker å påvirke oss. Og det må vi lære barn og ungdom når de sitter i feeden sin og scroller gjennom mobilen sin. Og vi har masse forskning som sier at den informasjonen vi mottar hver eneste dag, den påvirker oss og våre holdninger, meninger og handlinger, enten det bevisst eller ubevisst. Og når vi vet mye om kilden, så det jo klart at man blir nysgjerrig på det han sier. For det all grunn til å være litt kritisk til dette innholdet vi møtte i videoen. Og derfor må vi faktisk faktasjekke om det han sier sant eller ikke. Fordi denne videoen her et prakteksempel på noe som kan faktasjekkes i klasserommet. For han kommer ikke med egne meninger, man kommer med faktapåstander som skal være sanne. Og faktapåstander kan man faktasjekke i klasserommet, og man må plukke det fra hverandre, og se på hvert enkelt element som han kom med.
Och med hjälp av visuell stötte och en plakat i klassrummet så kan du finna ut påståenden, eller du kan finna ut vilken påstånd du önskar faktasjekka. Du undersöker vem avsändare är. Du finner flera kilder om vad de uttalar sig om denna påståenden. Du uppsummerar dig på bakgrund av kilderna du har valt och så konkluderar du om det kan vara sant eller inte. Och det här är en sån perfekt visuell stötte som kan vara i klassrummet när dere möter påståenden som eleverna kan faktasjekka. Och hvis vi då ska faktasjekka samman så har jag valt ut påståenden som han kom med i videon att bönner kan bidra till att förorsaka Alzheimer. Det första då ifølge plakaten är att checka avsändare som vi vet har en agenda och vi vet lite om han från förr för vi har ju tvärläst kilden. Det han säger är rätt och slett att grönsaker är bullshit. Men vad säger andra kilder? Och matportalen.no, Helsenorge och Store medicinske lexikon är kilder som jag har tvärläst och som jag stoler på och som jag vet kommer med information som önskar att jag är riktig valg. Och vad säger egentligen dessa kilder? De säger bland annat att bönner kan vara med på att förebygga neurologiska sjukdomar som för exempel Alzheimer. Det visar att bönner är en fin är med ett fint kosthåll för människa. Och vi ska då se på allt det de här säger, så kan jag uppsummera för mig själv och tänka att det kidneybönner innehåller mycket lektiner när de är rå och det kan vara skadligt. Hvis han visar till det så är det helt riktigt. Men detta brytes ned när bönner kokas och det är det i all bönner vi får serverat i butiken med mindre de är rå och man får besked om att de ska kokas. Så med dessa kilderna här så ser jag också att kidneybönner är med en diet med flera andra grönsaker som kan faktiskt reducera chansen för att utveckla Alzheimer. Så det att han kommer att bönner kan bidra till att förorsaka Alzheimer utan att ge mer kontext, det är rätt och slett fel. Och då har vi faktasjekket en av påståendene som han kom med i videon sin. Och detta här är ett praktexempel på något deras elever också kan göra. De kan laga en plakat sånn som detta, de kan laga en väggavis eller de kan laga en video sånn som jag gjorde med något jag faktasjekket. Nu ska jag visa en video som gick viralt på TikTok tidigare och som jag har faktasjekket. Record yourself before and after googling where does vanilla flavoring come from? Where? Hey, try this. It's a vanilla latte. Mm. That's good. Mm-hmm. No more vanilla. That is. Denna videon gick viral på TikTok i höst och startat en stor trend. Mannen bak videon uppfordrade folk på TikTok till att filma deras reaktion efter att de hade googlat var kommer vaniljetillsättning ifrån. Hans video har blivit vist över 500 000 gånger där han avslutar med att säga aldrig mer vanilje. Men vad kommer egentligen upp när du googlar det? Hvis du gör ett sök kommer det upp flera källor som säger att vaniljetillsättning i mat kommer från bevrens rumpa. I en artikel från 2013 berättar en dyrelivsforskare till National Geographic om en brun och klissete kroppsvätska som finns i kärtlar vid bevrens anus och att denna vätskan kan brukas som smakstillsättning i mat. Kroppsvätskan lukter och smakar faktiskt vanilje och bevren brukar den för att markera sina territorier. Matkemiker kan melke detta stoffet för att bedöva det bevre och bruka det som tillsättning i luxuriös mat eller parfyme. Men det är en minimal chans för att du får det serverat i mat idag. Siden denna melkeprocessen är så omfattande är det otroligt sällsynt och därmed väldigt dyrt. Det mesta av maten vi spiser och dricker idag med den söta vaniljesmaken kommer från kunstiga sötningsstoffer eller naturlig vaniljestang. Så vi kan tryggt säga att du spiser vaniljeis eller dricker kaffe latte med vaniljesmak utan att det har varit i närheten av en bevers rumpa. Och detta är ett praktexempel på att man inte kan stole på allt man ser i sociala medier och det är inte världens undergång att någon tror att vaniljetillsättning kommer från bevens rumpa. Men det handlar om att du inte vill bli lurt och det handlar om att du inte ska sprida information som inte stämmer. Och detta här är också ett fint exempel för dere lärare att ta med i klassrummet, nettopp för det är inte så allvarstungt, det är inte så stort och det kräver inte mycket av eleverna att gå igång med en faktacheck av detta.
Fordi det aller viktigste at elevene trener seg I å stille kritiske spørsmål til den informasjonen de møter. Kan dette stemme? Har avsenderen en agenda? Hvorfor ønsker denne avsenderen meg å gi meg denne informasjonen? Og hva sier egentlig andre kilder om saken? Og når man da har implementert disse spørsmålene og trent på det, så møter du I større grad også faglig tyngre oppgaver som for eksempel forskningsartikler, bøker eller andre nyheter. Nettopp fordi du vant til å tenke på en annen måte og være litt mer kritisk til det innholdet du møter. Det siste verktøyet jeg ønsker å ta frem et verktøy man må bruke hvis man møter innhold hvor man ikke har noen tekst eller noen referansepunkter. Rett og slett at du kun har et visuelt innhold som vanskelig å spore eller vanskelig å finne ut om sant eller ikke. Og teknologien utvikler seg kjemperaskt. Hvis dere ser stadig flere eksempler på deepfakes, som vi ser eksempel på her, hvor det ser ut som det Tom Cruise og Paris Hilton som sammen I en video, men som kun laget av en deepfake. Riktig nok av en skuespiller som ligner veldig på Tom Cruise, men også med artificial intelligence, som gjør at ansiktet ligner enda mer på Tom Cruise. Vi ser også bilder som tatt ut av kontekst. I dette eksempelet så ser vi vår norske Jon Almås, som blitt brukt I en falsk nyhet, der det står at han imponerer eksperter med sin måte å investere I store banker, og hvis man trykker videre så kommer man inn på en link hvor man skal melde seg på en bitcoin og oppgi personlige opplysninger og ikke minst gi penger. Og vi kan også se eksempler på manipulerte bilder, og da et bilde som gikk ganske viralt for et år siden etter at krigen brøt ut, der man ser at presidenten I Ukraina, Zelensky, står med en drakt med et nazisymbol på. Og dette her var jo et eksempel som spredte seg fort, og som veldig mange trodde på, og som også underbygde denne påstanden om at Zelensky var en nazist, og Russland skulle denazifisere Ukraina. Men hva gjør man egentlig når man møter dette innholdet? Jo, man kan gjøre et omvendt bildesøk, som jeg skal vise kort I denne videoen nå, hvor man bruker Google Image, I tillegg til andre tjenester, for å se hvor bildet kan være, om du får mer informasjon rundt et bilde. Og I dette tilfellet her, så tok jeg et print screen av bildet, der jeg kom over det I sosiale medier, og så søkte jeg med det I Google Images. Se nå. Og her fikk jeg se utrolig mange eksempler på at bildet var sporet tilbake til det originale bildet. Og jeg kunne også se ulike faktasjekkertjenester som allerede hadde faktasjekket og ønsket å gi informasjon om at dette bildet manipulert, og her original. Og det nettopp det om et bildesøk. Du søker ikke etter bilder, men du søker med bilder. Og når da Dette var originalbildet hentet fra Zelenskys egen Instagram-profil, så det noen som har manipulert bildet og laget det slik. Og det også med på å spre feilinformasjon, som kan påvirke andres meninger og holdninger. Til syvende og sist, ja, og så har vi også andre bildetjenester, hvor man kan bruke bilder til å søke. Nå brukte jeg Google Images, men man kan også bruke Yandex, TinEye og PimEye, som ganske gode verktøy for å kunne kjenne igjen ansikt og ulike trekk I bilder. Der kom det litt dobbelt, beklager det. Men til syvende og sist så det jo hvem vi lytter til som spørsmålet. Og nå brukte jeg utrolig mange eksempler fra sosiale medier, nettopp fordi det der det spres mest feilinformasjon.
Men med akkurat samma verktyg kan man också gå igång med en tyngre faglig kontext. Ja, vi må faktasjekke information vi möter och vi må checka vem källan bak informationen är. Och som jag nämnde så är det att ungdom har ett allt för dåligt bevisst förhåll till vem informationen kommer fra och vem källan är. Och detta verktyg, tvärläsning, gör eleverna bevisst på vem de egentligen lytter till, enten det är författare, politiker, influensere eller annan information de kommer över. För när de vet mer om avsändaren i möte med ett innehåll så står de mer styrket och reducerar chansen för att bli påverkat i uheldig skala. Och det handlar inte om att man kun ska vara kritisk till de man är lite nyfiken på eller tänker att kan ha en agenda som inte faller in för din intresse. Men det handlar också om att ha ett bevisst förhåll till de goda källorna och till de källorna du faktiskt stoler på. Slik att när du kan visa till information eller forskning så vet du att detta kommer från en källa som du stoler på för du har gjort en research. Och det är ju också det som är fint att ha i klassrummet, nämligen visuell stötte och plakater med en uppskrift. Elever trenger uppskrifter, de trenger strategier för att gå igång med nya verktyg. Och det att bruka exempel från barn och ungas vardag gör också med på att göra undervisningen relevant för eleverna och göra det intressant och motiverande och inte minst göra att skolan blir en brobygger mellan deras vardag efter skolan men också i skolan. För idag så kan jag känna mig igen som tidigare lärare att vi drev mycket med källkritik. Vi var kritiska till källor i klassrummet. Men så fort timen var över så gick eleverna rätt på TikTok och trodde på omtrent allt de så på. Och det är nettopp detta skille som vi må klara att viska ut som lärare. Och de verktygen jag då presenterade var nettopp tvärläsning, faktasjekk och omvänd bildesök i möte med slik information. Nu har jag snackat otroligt fort. Visst det är något mer ni lurer på? Så är det också bara gå in på vår nettside tenk.faktisk.no eller följ oss på Instagram. Och så är det självklart bara att sända en mail. Tusen tack för mig. Stort tack Oda. Det visste jag inte i morse när jag klev upp ur sängen att jag skulle få lära mig mer om kroppsvätskor från bäverns anus. Du, jag gillar framförallt det här perspektivet du tar med sociala medier eftersom användningen av sociala medier skiljer sig så mycket åt mellan unga och vuxna. Någonting som man kan läsa om i våran rapport Svenskan och internet om man är intresserad av hur det ser ut. I chatten så får du beröm för begreppet tvärläsning som många här anser vara bättre än lateral källkritik. Och sen så tipsar de också varandra om att Google Lens finns på Android-telefoner för den som inte visste det. Du, jag skulle vilja ställa en fråga, för jag misstänker, du jobbar ju både som lärare och med Tänk och tillhör liksom den här faktagranskningsorganisationen faktiskt. Och så tänker jag att de granskningarna som ni gör på faktiskt inte alltid når hem. Att det, ibland predikar man för döva öron. Jag har erfarenhet av när Källkritikbyrån gör de här typen av granskningar att det kan bli rätt hetsk stämning i kommentarsfältet. Hur om man tänker att det här också inträffar i klassrummet, att man kanske predikar för döva öron där. Hur hanterar man som lärare den situationen? Det är ett gott spørsmål. Och det är nettopp det vi ser att kommentarfältet det kan ofta blussa upp på faktiskt och väldigt många som är totalt oeniga och tänker att vi bara finner på massa. Men när det gäller i skolan så är det ju olika spørsmål som är relevanta som man inte ska på något sätt avfeja. Så det är kanske första ting jag tänker på att det är ingen spørsmål som är för dumme och det är ingen tanker som heller inte hör till i klassrummet. Det jag tänker är att vi må stille spørsmål til hvor de egentlig har informasjonen fra og hvor de egentlig baserer sine meninger på. Og nå nylig så har det jo vært mange tips vi har fått fra lærere hvor de står og har Andrew Tate som et tema som skiller klasserommet, som rett og slett polariserer et klasserom. Og hvordan skal egentlig en lærer møte dette? Og da tenker jeg jo at man ikke skal alltid søke et korrekt svar, at han er dårlig eller bra forbilde, men man skal heller åpne opp for en diskusjon og for refleksjon sammen og la barn og unge komme med sine synspunkter
Men kanske det viktigaste också vad de baserar dem på, för det är det viktigaste att de baserar dem på information som stämmer och som de är bevisade på. Vi kör redan nu lite på övertid, men jag måste få ställa en fråga till. För jag vet ju om att det finns ett samarbete mellan de nordiska faktagranskarna där ni ingår. Kan du berätta lite mer bara om det och hur vi i Sverige kan använda det här? Ja, det är samarbete Nordis som det heter, som är ett samarbete mellan de nordiska länderna, både från universitet men också faktasjekketjänster. Det bidrar till att vi kan på måte stå styrket i möte med felinformation på tvärs av landegränser. Och när snackar jag för mig själv i Tänk som är skolavdelningen och att vi drar väldigt nytta av detta samarbete, nettopp för vi får uppdaterade exempel, vi får den nyaste faktasjekkingen och vi ser vad som rör sig i feeden till barn och unga, men också vad som rör sig på ett mer nationalt och internationellt plan. Och det är ju kanske det allra viktigaste att vi brukar ju de verktygen som faktasjekkere brukar när de går igång med sitt arbete, som vi önskar att barn och unga ska lära sig själv. Återigen, stort tack. Hoppas att vädret blir bättre även där du sitter och att våren kommer snart.